Anna. Ja. Ja, då har vi nu varmt välkomna till Kärra den här vinterdagen. Och vi är här för att fira en jul så lycklig och glädjande händelse. För just den här dagen och stunden är en stor och betydelsefull del i ert liv. Och visst är det en fin och speciell dag för alla andra som får vara med och dela er glädje. Människan har i alla tider och kulturer högtidlighållit det tillfälle då två människor ger varandra löfte att leva med varandra i kärlek och tro. Ja, ni har berättat att ni träffades första gången för 24 år sedan och har sett så umgåts från och till. Och för 8 år sedan förstod ni att er relation blev något helt annat. Kärlekens låga tändes och har sedan fortsatt att brinna. Och ni delar intresset för hem och familj och har många andra gemensamma intressen. Ni delar värderingar, trivs ihop och har roligt tillsammans. Och ni kan ta vara på livets möjligheter och glädjen. Fortsätt att rädda om varandra. Låt kärleken, omtanken och tilliten till varandra få förbli era pålitliga ledstjärnor på den spännande vandringen som livet är. Se på varandra och kom ihåg den här stunden i livet. Se på era familjer och vänner här, för visst är du underbar. Från och med idag kan du, Marek, kan du säga det här i min hustru. Och du, Beata, du kan säga, det här är min man. Och då är det så nu att ni vill ingå äktenskap med varandra. Och äktenskapet, som jag sa, det bygger på kärlek och tillit. Och genom att ingå äktenskap så lovar ni att respektera och stötta varandra. Som makar är ni två självständiga individer som kan hämta styrka ur er gemenskap. Och ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap. Och ni har kommit fram till stunden då ni ska avtäcka era band. Band som förutom kärlek till varandra symbolisera den mening med livet ni kommit underfund med. Och nu frågar jag, vill du, Marik H, ta denna Beata Monica Niavinna till din hustru? Ja. Att älska henne i nöd och lust. Ja, det vill jag. Så jag har inte riktigt mycket. Och vill du, Beata Monica Niavinna, ta denna Marek kom till din make att älska honom i nöd och lust? Ja, det vill jag. Ja. Du går inte. Och jag förklarar er nu för äkta makar. Man
och hustru. Och när ni nu går ut i livet och åter till vardagen, så minns den vilja till gemenskap, den kärlek till varandra och den aktning för varandra som ni känner i denna stund och som blev er hit. Och då är det så här att jag vet att vi har två vittnen här. Och det vore väldigt bra om jag kunde få era signaturer. För då ni intygar att det här har gått rätt och riktigt vägen. Nu glömde jag nog min penna i bilen. Är det någon som... Det är ingen som har en penna. Man gifter sig, vet att man ska alltid ha någon i sin sida. Han är också välkommen. Vad är det? Ja, tack så mycket. Ha en riktig härlig kväll nu. Tack så mycket. Jag ska hem nu och fortsätta baka. Öppet hus för alla julfirande. Vad är det för språk? Jag tänkte att det är... Ha det jättegott, allihopa! Tack så mycket!
Så, tack, tack så jättemycket. Nu ska vi... Pussar, pussar, pussar! Nu ska vi börja. Där kan du vara det hela.